6 miljoner sätt att jaga en älg på. Du kan välja hur du sätt att mörda eller jaga en älg på. 6 miljoner sätt att jaga en älg på. Första tanken som slår mig måste ju vara älgmord. Jag skiter i veganväljarna, nu ska vi få slut på älgarna. Varför inte ta ett par bildäck och slå ihjäl dem med fälgarna? Eller varför inte fatta något vass, se till att det sticks. Skit och laga ordning dem, jag jagar dem direkt med bestick. Skiter i djuren i buren om det blir surkänd. Tvingar en älg att svälja mig för att sen kunna slå mig ur den. Och monterar upp väl i muren runt en älg med inget att röra sig på. Slänger ner ebola viruset, resten bör ni förstå. Störst ändå är att jaga ner en märtrör. Eller helt soniga skallen i hjärtat. Skicka små sonder in i skogarna, in i deras jävla äm. Jag håller inte på älgen mun mot mun, jag håller på kvävaren. Och skjuta dem bara en alldeles för vanlig grej. Ta lik med älgfrun som sen kan ge sin hanate. Vill du inte döda en stick då ska du döda. Hämta fickor, tvinga älgen och äta majs. Och tryck in en jävel i en mikro. Släpper ut den på is, på rullskridskor. Jagar honom sedan hetsigt med granatförsedda piskor. Måla om honom till en särv och skicka in honom i Kosovo. Eller rulla ut i skogen i pansarvagn och slut som du vill slåss och så. Infiltrera hela deras samhälle. Snart märker älgarna att de har aliens i sina inälvor. Få en älg att bli hiphopare och kalla honom för faker. Leta upp den äldsta av dem och ta bort batterierna i hans pacemaker. 6 miljoner sätt att jaga en älg på. För du kan välja hur du sätt att mörda eller jaga en älg på. 6 miljoner sätt att jaga en älg på. Skyll dig själv om du slappnar. Ge en älg jättemycket mat tills han dör av fetma. Älgkonungen, jag hatar han, ratar han. Skär av han halsen och säger att du bara slandar när du rakar. Ta tjuren vid hornen för att lösa alla problem. Hackar in på hans dator för att sabba hans modem. Få honom att tro att han är skalle för det var hornen du snodde. Måla om hans päls i fel gängfärg som du mördar när han går genom wooden. Och i kudden hans lägger du kvalter som är muterade. Med storleken av elefanter som är muterade. Jag gick ut och letade, jag kan inte välja. För mina instinkter säger jag är jagad, döda, döda. Metoden är likadan, rätt åt de flygfäna, eller hur? Stannade älgmästa, carjackar vid ett rödljus. Få en förföljd av en bögmus med storlek av ett höghus. Stäng alla rehabkliniker och gör han till alkis. Säll en massa isband, strappa på vintern, se till att det blir halkigt. Detta gör vi alltid, för detta kan vi allt. Du kan ju faktiskt jämföra långlinan, så hoppa bankjump. Jag mördar älgar, skiter i köttet, skiter om någon får det. Eller låter dem leva i skräcken om att jag är området. Jag mördar älgar, och inte de kan rå på det. Det här är nämligen internationella älgbombaråret. Det var på hår.